Välkomna till Landsort och välkomna till kunskapsdagen denna 26 november 2020. Och jag har fått förmånen att inleda den här eftermiddagen och jag ska prata lite grann om vilka möjligheter som finns att gradera, betygsätta olika typer av kliniker som ägnar sig åt ryggmärgsskaderehabilitering eller åt ryggmärgsskador. Och vad det finns för uppsidor med det och vad vi kan tjäna på att utvärdera och mäta detta. Och för att göra det lite mer lättöverskådligt så har jag då en PowerPoint-presentation som jag tänkte dela med er. Och då är det så att i Tyskland så har min kollega Rainer Abel som är ordförande i Deutschsprachige Medizinische Gesellschaft für Paraplegiker, alltså den tyska motsvarigheten av ISCOS, försökt sig på en gradering för att kunna jämföra olika enheter med varandra hyfsat enhetligt. Och vi hade ett seminarium tillsammans under ISCOS som skulle varit i Japan men som blev virtuellt. Och Rainer har då brottats med att det finns 27 existerande ryggmärgsskadekliniker i Tyskland, att de har olika finansiering, de har delvis olika struktur och ersättningssystemen har också olika karaktär. Och framförallt så är det väl så också att olika typer av terapi har inte alltid den evidens som krävs för att det ska vara riktigt okej att jämföra en enhet med en annan. Det enda vi vet är att vi ska ta hand om våra ryggmärgsskador på ett så bra sätt som möjligt. Men exakt vilka mätinstrument vi ska ha, vad som är outcome measures i detta, har vi inte riktigt klart för oss. Vi ska också komma ihåg att det finns över 100 länder i världen som inte har några ekonomiska resurser för någon form av ryggmärgsskaderehabilitering överhuvudtaget. Och det kan vi ha i åtanke när vi diskuterar finliret med hur man ska utvärdera utfallet utav rehabiliteringsinsatser i länder med ofantligt mycket bättre ekonomi än många av dem som inte har någonting att erbjuda whatsoever. Det kokar ner till ett gammalt välkänt bildspråk, ett sätt att konceptualisera livskvalitet för ryggmärgsskadade, spinalis-konceptet som innehöll body, mind and life, lust for life. Och om vi kort rekapitulerar detta så var det så att vi till en början var väldigt fokuserade på kroppen. Att vi ville tillskapa rutinsystem för uppföljning. Att vi ville förvissa oss om att vi hade en väldigt hög grad av specialisering och att vi verkligen kunde mäta det som vi betraktade som livsstils improvement, att det blev bättre. Det fortsatte från kroppen till life. Och då var vi i vår andra fas mer fokuserade på reintegration, alltså återanpassning till samhället. Vi tittade mycket på technical aids, home adaptation. Vi tittade på hjälpmedel och undrade och funderade kring vad samhället skulle kunna göra för att göra livet bättre och enklare för ryggmärgsskadade. Och också för att fundera kring hur arbetsplatsanpassningen såg ut. Och efter moget övervägande och efter att ha hållit på med vår ryggmärgsskaderehabilitering på Spinalis i 10-15 år så kom vi så småningom fram till själen. Det kan synas att det tog lång tid. Men vi var först fokuserade på det tekniska.
Och varför det blev så, det kan jag inte riktigt rekapitulera i efterhand, men jag är glad över att vi kom fram till vår mind så småningom. Building a mindset, när vi pratar om det som står här, cognitive reframing, defining meaning and promoting mindfulness. Och det var i samband med det som vi också introducerade filosofisk praxis som Malin kommer att prata om något senare denna dag. Allt nog, för att lära mig mer om det här just nu, om hur vi ska gradera olika ryggmärgsskadeenheter, så ringde jag upp Don Lammerts som var chef på Craig, som är USAs mest välrenommerade ryggmärgsskadeklinik, alla kategorier. Och jag undrade hur man så framgångsrikt kunde ranka ryggmärgsskadekliniker i USA och hur det gick till. Och för det ändamålet då så spelade jag in en liten kort sekvens. But the criteria are built on I think about three different categories. Number one, you have to be able to demonstrate that you have a clinical center of excellence that spans from acute hospitalization and roadside to rehabilitation to lifetime of follow-up. And so you have to be able to demonstrate that you've got all three of those, from you know, from newly injured in the trauma hospital to rehabilitation to lifetime follow-up. You've got to demonstrate that you've got the whole clinical continuum, and that you have all of the elements that would define a center of excellence for clinical care. You also have to have. And who determines that? Do you have a group of investigators that do site visits, or? Well, it's been going on for long enough now that it is sort of built into the criteria of what specialties you have to have and that sort of thing. So this is every 5 years you have to recompete for the grants. Mm-hmm. And the grants are built on clinical center of excellence, and you have to have a research component, and you have to be able to contribute meaningfully to the National Spinal Cord Injury Database. So those are the three elements. Ja, tre element som mäts på federal nivå och som till stor del handlar om hur de forskningsanslagsansökningar ser ut som man får in till Washington, och som mäter hur aktiv man är för att rapportera in till det centrala ryggmärgsskaderegistret och hur mycket forskning man presterar. Och det baseras sen rankingen på. Om man tittar då på allmänna krav från det här tyska förslaget, Paraplegic Center och DMGP, så finns det listat där. Självständiga, fysiskt, organisatoriskt sammanhängande. Att det ska finnas en bemanningsplan för den interprofessionella teamet, att man ska ha slutenvård för minst 100 paratetraplegiska patienter per år under de senaste 5 åren, att man ska ha neurourologi, diagnostik och behandling, att man ska aktivt delta i det här German Speaking Medical Society för paraplegia, och självständig ledning av medicinska avdelning, självständig ledning av omvårdnad och terapi. Och det här är en grundförutsättning då för att man ska kunna få räknas in som ett utav det ryggmärgsskadecentra som så att säga är eligible, som är som kvalar in för att kunna betrakta sig själva som ett ryggmärgsskadecenter.
Ja, multiprofessionella team med erfarenhet av behandling av patienter med paratetraplegi. Och där listar man då alla olika professioner. Och det är specialister, psykologer, sjuksköterskor, sjukgymnaster, arbetsterapeuter, massörer, medicinska badvakter, idrottsterapeuter, idrottsforskare, logopeder, socialpedagoger, dietister, andningsterapeuter, peer counselors, rehab coacher då, och präster. Och det kanske vi inte behöver ha i Sverige. På en mer generell nivå så står det här då naturligtvis att det ska vara handikappanpassade eller wheelchair accessible rooms, badrum, terapirum, att det ska finnas en pool, och terapin ska erbjuda då naturligtvis att man, att det finns adjustable beds och möjlighet till gait training, alltså liknande robotar eller lokomater, och ja, träningskök, och att det ska finnas en wheelchair course, alltså en utomhusbana att man kan köra rullstol för att lära sig wheelchair skills. Det ska finnas en sporthall där man ska kunna mäta tryckmätning på dyner i rullstolen, och man ska kunna hålla på med ortopedtekniska hjälpmedel och så vidare. Och så kommer vi till då assessments, vad man ska kunna mäta och undersöka. Och där är det då naturligtvis det här ISMCSCI, International Standard for Neurological Classification of Spinal Cord Injury, som ju är en variant på ASIA, skim, smärta, mikturation, avföring, spasticitet, trycksår, handfunktioner och så vidare. Och allt det här är ju då helt så att säga, kvantifierbart, även om en del saker naturligtvis har en subjektiv dimension. Så till exempel så kan vi ju inte absolut mäta smärta, vi kan ju bara skatta det på en VAS-skala till exempel. Allt nog, det här får ju gamla spinalisk medarbetare att minnas hur vi satte upp våra presentationer när vi var i Botswana och Namibia. Vad innehåller ett rehabteam och hur ser det ut kring patienten? En inre och en yttre cirkel med doctor, social worker, rehab coach, occupational therapist, nurse, rehab assistant och physiotherapist. Och sen så i nästa skal så finns det då ortopeder och plastikkirurger och psykologer, neurokirurger, urologer och så vidare. Och det är också då naturligtvis det här som ligger till grund också för hur man ska kunna kvantifiera och mäta detta och jämföra. Här står det Grading System of Spinal Cord Injury, Elements of Spinal Cord Injury Care, Level 1, 2, 3, S, 3R, 4 och 5. Och grönt är naturligtvis då det som krävs för att man ska kunna kvala in som ett riktigt center. Och sen har vi då educational research i första klumpen, och sen är outreach service i den andra delen här, som är community, home care och prevention. Och är man då på level 1, då förväntas man ha liksom gröna rutor på de här olika momenten. Och samma sak när det gäller comprehensive rehab. Så ska man ju då kunna fylla alla de här rutorna med grönt när man då så att säga, avser att uppfylla de kriterier som finns och som krävs för att man ska kunna vara ett fullgott center. Och det
är då upp till så att säga någon slags board att bedöma om man gör det eller inte. Och då infinner sig genast frågan om det här med självskattning skulle kunna fungera eller inte. Det vet vi ju i Sverige att det har varit extremt svårt, inte minst nu för nationellt högspecialiserad vård, så har det ju visat sig att det är otroligt svårt att få till någonting där vid lag. Det här är trots allt målet med hela verksamheten. Självständiga, autonoma ryggmärgsskadade. Nått så långt när det gäller autonomi och självständighet som det bara går. Och som har så få assistenter som möjligt. Och som lever ett helt integrerat liv i samhället. Det är the ultimate goal. Det, liksom det hägrar hela tiden. Oaktat om Försäkringskassan har klassat dig till 85% i invaliditetsersättning. Så är målet för oss som arbetar med ryggmärgsskadad rehabilitering att de personer som finns i vårt hägn ska kunna vara så självständiga som möjligt. Och för det så krävs det mer än betygsskalor. Det krävs passion. Och det bästa är också om vi kan få våra kunder, det vill säga våra patienter, våra deltagare, att också värdesätta självständigheten så pass mycket så att man är beredd att offra en del av den tid och kraft som varje dag rymmer för att, så att säga, förädla sin egen självständighet. Tack för att ni har lyssnat.